Niklas Johansson till höger från er i publiken sen. Kristoffer Uppqvist till vänster. Vi säger varsågoda och häng ut. 3, 2, 1, kör! Ner och stanna i varje nedre läge. Uppqvist, disciplinerad bra Johansson. Lugna ner tempot för att få med sig repetitionerna. Niklas Johansson ligger på 20 där. 21 där. Det är klockan spår i avsäkert resultatet när man har svajat med något annat. Niklas Johansson kämpar för att få till rätt tid. Uppqvist ligger vidare där av Niklas Johansson. Australia till höger. So you need to hang down under there, you know. Funny guy, handsome. Då så säger jag, varsågoda, häng ut, häng ut!